har jag inte så här jätte Halloween-bakgrund eller vad man ska säga. Men det är för att idag så ska vi baka, så jag kommer inte sitta på mitt vanliga ställe för där finns inga uttag. Eftersom jag har satt så här soppåsar för hela bakgrunden så kommer jag inte åt uttagen bakom. Så därför sitter vi här idag. Och idag så sitter vi i min lillebrors rum. Men jag tänkte baka tre stycken saker idag, och det jag tänkte baka är spindlar, fingrar och spöken. Men jag tänkte att vi ska börja med att göra spindlar, och då kommer jag först göra vanliga chokladbollar och sedan så kommer ni få se hur jag ska göra om dem till spindlar. Så vi börjar med att göra chokladbollar eftersom de ska stå i kylskåpet. Så då ska vi börja, och jag har tagit smör och jag har satt in den i mikron i 5 sekunder bara för att det ska bli lite lättare att använda det. Och då häller jag i det. Och innan ni börjar så är det väldigt bra om att tvätta händerna såklart. Och jag kom på att jag behöver någonting att röra det här med. Sen ska vi ha 1,5 deciliter socker. Och jag brukar ta lite mindre än vad det står, så att jag tänkte riktigt 1,5. Utan jag tar så här, och anledningen till det kommer ni få se senare. För jag gör ju inte riktigt chokladbollar. Eller de här gör jag inte på samma sätt som vanliga chokladbollar, så kan man säga. Och sedan så ska vi även ha i havregrynet. Och nu kommer typ alla bara, nej du ska göra ihop sockret och smöret först. Men nej, det ska jag inte. Jag vet att jättemånga gör det, men jag gör inte det för att jag tycker faktiskt inte att det blir lika bra då. Jag vet inte varför, men när jag gör det så blir det inte lika bra då. Havregryn ska vara 4 deciliter. Sedan så ska vi ha 3 matskedar kakao. 1, 2, 3. Sedan ska man ha 1 tesked vaniljsocker, men jag brukar bara hälla i lite. Sedan så kommer jag röra ihop det här. Och sedan ska man ha i vatten eller kaffe, och jag verkligen gillar inte kaffe, så jag kommer ha i vatten. Och jag ska inte ha i hela glaset med en gång, utan jag börjar med lite. Och så testar jag mig fram och ser hur mycket som behövs. Så nu har jag rört ihop det, inte jätte noggrant, utan jag kommer röra ihop det noggrannare med händerna, och då är det väldigt viktigt att man tvättar tänderna, och det har jag gjort 2 gånger nu. Jag kommer inte rulla chokladbollarna i någonting, för då ser det mindre ut som en spindel, utan jag kommer hälla i lite pärlsocker. Man kan också ha kokos eller strössel, och jag är allergisk mot kokos, så jag kommer inte ha kokos, och jag gillar inte strössel. Så jag kommer att ha i lite pärlsocker. Och det är bara att hälla lite sådär, så man liksom tror att det blir bra. Kanske inte för mycket, för det är inte jättebra att få i sig en massa socker. Det är viktigt att man får liksom ut så här smörklumpar och så, för man vill inte ha smörklumpar, det är verkligen inte gott. Eller jag tycker i alla fall inte det, för jag gillar ju inte ens smör. Och det är så att det brukar alltid stå att man ska ha en viss mängd havregryn, men jag brukar alltid ha i typ dubbelt så mycket, så jag kommer ta i ännu mer om en liten stund. Frågan är bara hur jag ska göra det nu. Så, nu så ska jag rulla de här bollarna och lägga upp på ett fat som jag har här. Ni kan typ inte se fatet, men det står här. Och nu ska de in i kylskåpet. Så nu har chokladbollarna stått i kylskåpet i ungefär en halvtimme, och nu är de kalla och goda. Nu så kommer vi först öppna upp den här godispåsen som jag har här. Då har jag såna här svarta remmar här i som jag kommer rulla upp. Och sedan så kommer jag dela på dem så här. Sedan så har jag dem här, och då kan vi börja med det här. Så kommer jag ta och dra av en liten bit. De är nog lite lång, typ sådär. Så kommer jag sätta dem så. Och så tar jag en chokladboll och så sätter jag dem här under. Så att det blir som ben. Det ska då vara 4 på varje sida.
hon har satt ben på alla spindlarna och nu så tänkte jag att vi ska ta strössel som ögon och då har jag valt ett sånt här vitt strössel. Så, nu har jag faktiskt spindlarna både ögon och ben. Så nu är de faktiskt klara. Nästa sak jag tänkte göra är fingrar. Och då kommer jag ha ett paket sådana här fingers. Och det betyder då fingrar. Som ser ut så här. Sedan så behöver man också marsipan. Och det här är vit marsipan. Jag tror det finns andra färger också, men vit ska man ha nu. Och sedan mandelflan. Och det är allt man behöver. Jo, karamellfärg också. Röd karamellfärg. Jag kommer börja med att öppna upp det här paketet med fingrar. Och då ser det ut så här. Så då tar jag en sån här. Och så tar jag och öppnar den här marsipanen. Vilket inte kommer bli så lätt utan en sax. Så jag får gå och hämta en sax. Då kommer jag börja med att skära av en liten bit marsipan. Och så kommer jag bara så här knåda den lite i handen. För att göra den lite mjukare. Sedan så kommer jag platta den. Jag kommer göra den ganska tunn för jag tycker själv att det blir bättre. Sedan så lägger jag det här fingret på och rullar ihop det. Ganska försiktigt då så man inte så här knäcker fingret som är inuti. Då blir det inte så roligt. Så nu kommer jag öppna mandelflanen. Nu så kommer jag ta ett mandelflan och sätta fast det på fingret. Nu kommer jag hälla upp karamellfärg i en liten skål. Sedan så ska man ju doppa det i karamellfärg och vår röda var typ nästan helt slut. Alltså, det går inte att få ur någonting. Så att man ska egentligen ha röd karamellfärg. Men man kan ju också ta andra färger. Och jag kommer då välja en blå och en grön eftersom den röda tog slut. Det är ju bra då kanske man lägger ett papper under som man lägger den här på nu. Sedan så fortsätter vi bara göra fler fingrar. Så, nu har vi fingrarna här. Och fingrar har ju så här streck här, ni ser här. Så jag kommer att göra några streck här. Bara så där. Och nu är de här fingrarna klara och eftersom det är marsipan så kommer jag förvara dessa i kylskåpet. Så jag kommer sätta in dem i kylskåpet. Nu så ska vi göra spöken och då kommer jag använda mig av mega marshmallows. Och man behöver absolut inte ha mega marshmallows. Man kan ha vanliga eller små eller ja, mega som jag har. Det får man välja helt själv. Men jag valde de här mega för att det var typ extra pris på dem. Och sedan så tyckte jag att det skulle vara lite lättare att visa er. Så vi öppnar den här påsen. Så tar vi en marshmallow. Så kommer vi hälla upp röd karamellfärg i en skål. Och grön karamellfärg i en annan skål. Så jag kommer först hälla i röd karamellfärg. Och jag kommer inte hälla i så mycket för det är bara onödigt att slösa. Så... något sånt där. För att göra ögon och mun så kommer jag använda mig av 2 stycken tandpetare och en sked. Då börjar man doppa tandpetaren i den gröna. Och göra 2 ögon. Sedan så kommer jag ta en till tandpetare och doppa i det röda. Och göra munnen som jag vill ha den. Så ser den ut. Så nu är det ett spöke. Och... man kan ju också göra andra figurer av dem om man vill. Så nu är de klara och så här ser de ut. Och det här var allt för den här videon. Så hoppas ni gillar den här videon så får ni en jättebra dag. Så ses vi imorgon igen. Hejdå!